way to love land? Which way to something better? Which way to forgiveness? Which way do I go? Ska vi gå om dit? Det luktar farfar. Är det du? Ja. Gud, vad ful jag var. Nej, men kolla, världens gulligaste lilla unge. Är det där din pappa? Mm. Precis. Är han med på något annat foto? Han är med där. Och där. Vem är det? Det är min syster, Liselott. Det är ju rått skit i köket. Finns ingen råttor här. Bara näbbmöss. Men vad är det som luktar? Du kanske har näsan för nära munnen. Det här är mitt rum. Men det finns ju inga fler rum. Var ska vi sova? Vi får ta friggeboden. Det är Jakobs. Jag vill sova med dig. Friggeboden har våningssäng. Okej. Okay. Gud, vad lite det. Så här ser det ut. Du sa att det fanns dator här. Jag sa att det inte fanns en uppkoppling här. Fan, du ljög. Är det inte ganska skönt att vara utan dator och tv för en gångs skull? Det här är ett jävla pissställe. Ja, vi skulle ta packa in dem. Men snälla, bo inte här. Förlåt. Jag tänkte gå ner till badplatsen. Jaha. Ja, vad trevligt. Kan du fråga om Alex vill följa med också? Visst.
Jag kommer ihåg det så mycket större. Vilka är det? Ingen aning. Amanda? Åh nej. Tja. Vad länge sedan. Ja, verkligen. Hej Amanda. Hej. Tjena, Nico. Tja, Alex. Julia. Alex. Shit, alltså det är minst 5 år sedan. Är Jakob här också, eller? Ja. Du är Amandas kille? Nej, alltså jag är... Vi är bonussyskon. Länge stannar ni? Det är väl en dryga 3 veckor. Kul! Ja, jag vet inte. Alltså, det finns faktiskt en del att göra här. Typ fiska, grilla, bada. Din jävel! Vart ska du? Du vill inte bada längre. Mamma, kom igen, det är asskönt! Jag såg på om att det skulle bli roligare på landet än du hade förväntat dig. Nico är sjuk i huvudet. Känner du dem sen tidigare? Jag tyckte han verkar schysst. Schysst? Vet du vad han gjorde en gång? Jag var rätt dålig på att simma när jag var liten och rädd för vatten. Och då kommer den där idioten och välter ner mig från en badmadrass och simmar iväg med den. Jag håller på att drunkna. Ja, det är han. Men han vill ju bara skoja. Så du försvarar honom? Tack. Tänk om jag hade drunknat. Hade du sagt så då också? Men Amanda... Det var ju rätt länge sedan nu. Shh. Vad är det? Hörrni, naturen. Jag har bara en massa jävla måsar. Och motorbåtar. Mm. Kan det bli rätt mysigt här ändå? Du, jag tänkte på en sak. Kan inte vi installera en diskmaskin? Va? Här? Mm. Jag mätte där inne. Den skulle gå in. Tänk vad skönt när man är ledig och slipper diska. Jag vet inte, det måste vi diskutera med Liselott i så fall. Okej. Och bara ett förslag? Ja, jo. Självklart. Nåkast då? Ja, men kom igen. Alltså, du är inte bra på det. Snälla. Det är dykna. Vill du köra? Nej, jag kan inte. Du kan inte, klart du kan. Okej. Okay. Kör då. Hur då? Gasa. Ja, fast jag vet inte vad jag gör. Det blir det bara här. Jag är värdelös. Lite försiktigare bara. Okej. Du, Julia och Amanda är vid kiosken. Skulle dit? Men vi skulle ju fiska. Glass var inte helt fel. Ah, okej. Okay.
Jag glömde igen då. Just det. Smaka? Nej. Snälla. Men, vad gör du? Är du helt störd eller? Och tror du jag vill ha den nu? Det är ju skitäckligt. Shit. Det är hennes stil. Man vänjer sig. Amanda! Det var lite onödigt. Det är inte mening så. Hon är sån. Ingen fara. Oh. Du är så rolig, Nico. Du gör alltid bort dig. Which way to love's land? Which way to something better? Which way to forgive? Which way do I go? It's gonna go on, babe. It's time to get going. What lies ahead, I have no way of knowing. But under my feet, baby, grass is growing. It's time to move on. Time to get. Det luktar farfar. Är det du? Ja. Gud, vad ful jag var. Nej, men kolla, världens gulligaste lilla unge. Är det där din pappa? Mm. Precis. Är han med på något annat foto? Han är med där. Och där. Vem är det? Det är min syster, Liselott. Det är ju rått skit i köket. Finns inga råttor här. Bara näbbmöss. Men vad är det som luktar? Du kanske har näsan för nära munnen. Det här är mitt rum. Men det finns ju inga fler rum.
Var ska vi sova? Vi får ta friggeboden. Det är Jakobs. Jag vill sova med dig. Friggeboden har våningssäng. Okej. Okay. Gud, vad litet det. Ja. Så här ser ut. Du sa att det fanns dator här. Jag sa att det inte fanns en uppkoppling här. Fan, du ljög. Är det inte ganska skönt att vara utan dator och tv för en gångs skull? Det här kallar pissställe. Ja. Vi skulle ta packa in dem. Men snälla, bo inte här. Förlåt. Jag tänkte gå ner till badplatsen. Jaha. Ja, vad trevligt. Kan du fråga om Alex vill följa med också? Visst. Jag kommer ihåg det så mycket större. Jag ska. Jag vågar. Aj. Vilka är det? Ingen aning. Amanda! Åh nej. Tja! Vad länge sedan. Ja, verkligen. Hej Amanda. Hej. Tjena, Nico. Tja, Alex. Julia. Alex. Shit, alltså det är minst 5 år sedan. Är Jakob här också eller? Ja. Du är Amandas kille? Nej, alltså jag är... Vi är bonussyskon. Hur länge stannar ni? Det är väl en dryga 3 veckor. Kul! Ja, jag vet inte. Alltså, det finns faktiskt en del att göra här. Typ fiska, grilla, bada. Din jävel! Vart ska du? Du vill inte bada längre. Mamma, kom igen, det är asskönt! Jag såg på om att det skulle bli roligare på landet än du hade förväntat dig. Nico är sjuk i huvudet. Känner du dem sen tidigare? Jag tyckte han verkar schysst. Schysst? Vet du vad han gjorde en gång? Jag var rätt dålig på att simma när jag var liten och rädd för vatten. Och då kommer den där idioten och välter ner mig från en badmadrass och simmar iväg med den. Jag håller på att drunkna. Ja, det är han. Men han vill ju bara skoja. Så du försvarar honom? Tack. Tänk om jag hade drunknat. Hade du sagt så då också? Men Amanda... Det var ju rätt länge sedan nu.
Vad är det? Hörrni, naturen. Jag har bara en massa jävla måsar. Och motorbåtar. Mm. Kan det bli rätt mysigt här ändå? Du, jag tänkte på en sak. Kan inte vi installera en diskmaskin? Va? Här? Mm. Jag har mätt där inne. Den skulle gå in. Tänk vad skönt när man är ledig och slipper diska. Jag vet inte. Det måste vi diskutera med Liselott i så fall. Okej. Okay. Bara förslag? Ja, jo. Självklart. Ja, men kom igen. Alltså, du är inte bra på det. Snälla. Det är dykna. Vill du köra? Nej, jag kan inte. Du kan inte, klart du kan. Okej. Okay. Kör då. Hur då? Gasa. Ja, fast jag vet inte vad jag gör. Det blir det bara här. Jag är värdelös. Lite försiktigare bara. Okej. Du, Julia och Amanda är vid kiosken. Ska vi gå dit? Men vi skulle ju fiska. En glass var inte helt fel. Ja, ah, okej. Okay. Glömde igen då. Just det. Smaka? Nej. Snälla. Vad gör du? Är du helt störd eller? Jag tror jag vill ha den nu. Det är ju skitäckligt. Shit. Det är hennes stil. Man vänjer sig. Amanda! Lite onödigt. Det är inte mening så. Nej, hon är som. Ingen fara. Oh. Du är så rolig, Nico. Du gör alltid bort dig.